är precis sådär. Jag tar min den här. Först en bra längd. Ja. Och det här tycker jag blir ganska bra längd, för den är ju precis där den här delar sig. Ja. Och när du ska tälja, ja, då är det jätte, jätteviktigt två saker. Först att du sitter ner, ja, och sen att ingen annan är i närheten. Mm. Och det som är precis framför här, titta till, mm, det Magnus gör, det är det som är din täljzon. Där får ingen gå in. Och om någon skulle göra det, mm, då måste du sluta tälja och ta hålla ner kniven. Okej? Okay? Mm. Då är det ganska bra att använda sig av det här greppet när man täljer ut så här. Och då ska man försöka att sitta och tälja med bara armen. Så är det så här, så att armen blir rak. Så att man inte håller på med hela kroppen, utan så. Ta ner den där. Och sen så bara